filmar vi från någon annan knäpp vinkel för att min mobil har vänt sig av någon konstig anledning. Det är Johanna, det är jag. Det är varm. Jag ligger bredvid någonting som jag tycker om. En alltså min feta mage. Nej, inte den, och den är inte fet. Men din boobie. Den som man ska skära av. Vadå skära av? Nej, så den här. Boobie. Så brukar jag säga till Johan. Men sluta, man ska inte skära av någonting på dig. Du är så fin som du är. Så det är så. Jag brukar hota med chestbinder. Då blir jag galen. Och titta, hon har lila rosa på ögonen. De är fina. Så, fan vad nära det går. Ja, här ligger jag med mina fina tights, som ni kan se dem där. Haha. Så jävla snygga, de är så himla awesome. Vilka du har skatten eller? Nej men tightsen, så ja, vi måste skratta så jävla hårt alltså. Ja men ja, typ. Tror jag vi ska sluta. Alltså sluta.